Hej och välkommen till den fjärde delen av Scratch fortsättningskursen där vi bygger ett spel som heter Havet är djupt med hjälp av koordinatsystem och kloner. I den förra delen så klonade vi en sjöstjärna och nu är det dags att skriva koden eller att göra koden som gör så att dykaren också kan fånga sjöstjärnorna. I sjöstjärnans skript här så har vi en loop som skapar kloner och vi har när jag startar som klon. Nu tar vi och gör ett till skript för när jag startar som klon. Så vi går till kontroll. När jag startar som klon. Och då sätter vi igång en för alltid loop här. Och nu ska vi känna av om jag, det vill säga sjöstjärnan som vi är inne och programmerar i här. Om jag rör vid dykaren. Och då finns det ett känna av-block som heter rör. Men vi ska först ha ett villkor. Så jag tar ett om då. Och sen går vi till känna av och tar rör vid muspekare som det står här. Men istället för muspekare så väljer jag Diver 2 som vi ser att dykarens sprite heter här. Så när jag, det vill säga sjöstjärnan, startar som klon, sätter igång en loop, kolla om jag rör vid Diver 2, och det gör vi om dykaren har lyckats komma fram till sjöstjärnan. Då kan vi spela ett ljud och radera klonen. Så då går vi till ljud och så har vi starta ljud collect. Så där kommer det börja spelas ett ljud och sen så går vi till kontroll och raderar klonen. Nu kan det vara dags att testa och se om koden fungerar, om vi kan fånga sjöstjärnorna. Dykaren rör sig. Så där hörde ett pling. Det kan ha varit att sjöstjärnan dök upp bakom dykaren, för det kan ju hända också. Där, nu ska vi se om jag lyckas fånga den. Så där ja. Jag kan simma fram och tillbaka här. Och då så dyker upp en sjöstjärna. Och om jag hinner fram till den så säger det pling och sjöstjärnan försvinner. Nästa steg nu, det är att se till att vi också får poäng när vi lyckas ta en sjöstjärna. Så då tar jag och skapar en variabel. Går till variabler, trycker på skapa en variabel och kallar den för poäng. Sådär. Och sen har vi ju redan kod som körs här om jag rör vid sjöstjärnan här. Så då tar vi bara och ändrar efter ljudet här, ändrar poäng med 1. Och så testar vi igen. Dyker upp en sjöstjärna. Där fick jag en poäng. Där nu. 2. Bra. Ljudet spelas och jag får poäng. Så det här är ju bra. Om jag nu vill få flera sjöstjärnor, då behöver jag bara minska tiden som vi väntar mellan varje sjöstjärna som skapas. Jag kan också minska hur länge sjöstjärnan ligger framme. Vi skulle kunna testa så att sjöstjärnan bara ligger framme mellan 1 och 2 sekunder till exempel. Då kommer den ligga väldigt kort. Så om jag är långt bort från sjöstjärnan så kommer det vara svårt att hinna fram till den. Sådär, då hann den försvinna innan dykaren hann komma fram till den. Det kanske är roligare. Så här kan man testa och ändra svårighetsgraden på sitt spel och helt enkelt komma fram till en lösning som är rolig. Men än så länge är det inte mycket till spel, för det är väldigt lätt för dykaren. Nu ska vi lägga in en farlig haj som kommer simmande och försöker ta dykaren. Och även den ska vi göra med kloner. Jag börjar med att ladda in en ny sprite. Jag tar och visar djur. Och så tar jag den som heter Shark 2. Den här hajen ska komma simmande uppifrån det övre vänstra hörnet och simma neråt. Och vi ska använda lite slumptal för att den inte simmar exakt likadant varje gång. Jag börjar med att gå till kontroll och ta en när jag startar som klon. Och så har jag mätt ut lite värden i förväg och det här är sånt som man får testa när man programmerar och se vad som blir bra. Men jag har sett att om man lägger hajen på X och Y, gå till X och Y. Så är x minus 270 precis uppe vid kanten och y 235. Då kommer den att lägga sig precis längst upp till vänster, precis så långt ut som det går så att den knappt syns. Sen ska vi rotera, tänkte jag, den här spriten lite så att den börjar simma snett neråt. Och då tar vi och går i peka i riktning. Och även här har jag mätt ut lite innan och sett att en vinkel mellan 110 och 180 grader är ungefär lagom. Så nu tar jag ett slumptal. Och säger att den ska peka någonstans mellan 110 och 180 grader. Sen ska vi sätta igång en för alltid loop. Och under den tiden som loopen är igång så ska den ta och röra på sig. Då ska den gå 10 steg kommer vi väldigt snabbt. Vi testar med 5. En sak till ska vi göra. Vi ska göra så att när spelet startar så ska spriten gömmas. Så jag tar en grön flagga och jag tar ett utseende och göm. Sådär. Och sen ska vi ju visa hajen vid rätt tillfälle. Så jag tar ett visa-block i klonen. Och det gör jag efter att jag har flyttat på den och pekat den. Sådär.
Nu kan vi testa och se vad som händer om jag kör igång. Än så länge så är dykaren där nere och sjöstjärnorna kommer att dyka upp, men inga hajar. Varför det? Jo, jag har ju inte skapat något skript än som skapar klonen. Det här är lätt att glömma bort. Jag har all kod som behövs för att hajen ska göra som den ska. Men eftersom jag har valt att säga att den bara ska utföras när jag startar som klon, så måste jag ju skapa lite kloner också. Jag går och hämtar en för alltid loop och lägger den här vid den gröna flaggan. Och så gör jag precis som jag gjorde med sjöstjärnan, att jag tar och väntar ett visst antal sekunder. Vi tar en sekund så länge och sen skapar klon av mig själv. Hajen alltså. Nu kommer det dyka upp en haj varje sekund. Vi testar. Så där, och den simmar snett neråt. Nästa haj simmar lite annorlunda riktning. Det ser ganska bra ut. De kommer simmande ner där. Det blir farligt och svårt, men det är alldeles för svårt att ta de här sjöstjärnorna, för det är hajar överallt. Så vi ser ju direkt att vi har alldeles för många hajar. Jag måste öka tiden som väntar här medan vi skapar nya kloner. Så då går vi och tar ett slumptal. Och så kanske vi skapar en haj någon gång var tredje till femte sekund. Vi testar. Där kommer en haj. Där kommer nästa haj då. Ja, det där ser mera lagom ut. Tillräckligt många för att det ska vara svårt, men tillräckligt sällan för att man ska hinna flytta på sig innan nästa haj kommer. Några saker kvar. Först och främst så måste vi ta bort kloner som har slutat vara användbara i spelet. Och det har de gjort när de försvunnit utanför scenen. Så då lägger vi in ett villkor här under kontroll. Så tar vi om. Och så kollar vi om y-värdet är mindre än minus 230. Och det mätte jag innan. Minus 230, det är när hajen har kommit så långt att den är på väg att simma utanför scenen. Så då går vi och hämtar en operator. Och vi tar mindre än. Och så går vi till rörelse. Och lite längre ner här så kan vi hämta y-positionen. Så nu kan vi jämföra spritens y-position. Och så ser vi om den är mindre än minus 230. Och då kan vi radera klonen. Så om vi har kommit så här långt så har hajen hunnit simma hela vägen ner. Då har ingenting hänt. Hajen har inte lyckats ta dykaren. Och det är dags att radera klonen så det inte blir en massa hajar som ligger kvar och skräpar här nere. Men vi ska ju också hålla koll på om hajen nu lyckas ta dykaren. Så då behöver vi ett villkor till. Då släpper vi det villkoret på samma nivå som det andra villkoret. Det vill säga att de här två om ska ligga på samma rad. Och så går vi till känna av och tar rör. Om jag, det vill säga hajen, rör vid Diver 2, då ska det vara game over. Men till att börja med ska vi ta och spela ett ljud, tänkte jag. Då finns det ett ljud som följer med här som heter water drop, så vi tar det. Starta ljud water drop. Och sen så kan vi ta och skicka radera klonen. Nu testar vi. Dykaren simmar. Här kommer en haj. Nu ska jag låta hajen ta mig för att se vad som händer. Water drop och hajen försvinner. Nu har vi skapat kloner av både sjöstjärnor och hajar och börjat bli bra på kloner. I nästa lektion tänkte jag att vi skulle ta och titta på hur man använder meddelanden i Scratch för att skapa ett game over-meddelande när hajen lyckas ta en. Så följ med dit!